Mot Diaby och så Theo Walcott fullbordat hat-trick. Bra timing, jättefin spelförståelse av Walcott som löper precis rätt djupled och Diaby som släpper målet. Och så var det nära att vi ändå kunde få till en Arsenal-kris här, Erik. Matcha back. Det är riktigt för honom att få göra det där målet så att man slipper snabbt om att han inte har en boll i början. Ja, men nog kunde det snacket ta kom. Det kan säkert ha funnits på en annan stor Premier League också. Men tittar man på hur som att det är mål i då så jag kan inte säga att 80% på huvudet, men det är klart övervägande huvudmål som man gjorde och just kommer in i nicksituationerna. Så att jag tror han kommer göra mer mål nu. Så ifall de lyckas utnyttja den här dimensionen.